Men nu undrar jag vad som har hänt här. Jag är en polis. Är du en polis idag? Mm. Det ser ut som att det var väldigt mycket under tröjan. Ja. Vad har du där? Saker. Saker? Är det saker som en polisman behöver, eller? Ja. Okej. Vapen. Oho. Vatten. Så ni sprutar vatten på bovarna? Nej. Men de vill ta klarta. Och hon har något litthåla som är ur klutet. Då måste man spruta vatten. Hä? Nu fattar inte jag. Om tårtatålan, flaskan, är slut. I bilen? Ja. Ja. Och då måste man spruta vatten. Varför ska man spruta vatten då? Så inte tårna gör så att det blir eld i bilen. Man kan kolla och göra det. Ja, jag tolkar att hoppa in och släpa in i bilen. Oj då. Du måste spruta vatten på den där tolkar på golvet. Okej. Okay. Med en sån här. Jaha. Vad använder du den till då? Ja, till en grotta. En grotta? Ja, jag söker Robin vid grottan. Okej. Okay. När vi är spritade. Jag är på läs. Så tittar på stuven. Du ligger och kikar där då. Wow. Jag har ännu fler. Oho. Vad är det? Det här är. Jag lättar under stuven i bilen. Vänta, det där är egentligen ett magasin till vapnet. Ja, men nej, det här polisen har. Polisen sätter det här under stuvens fötter. Varför det? Så är det inte till något släpigt när han står ut igen. I bilen? Ja. Alltså polisen vill inte att det ska bli smutsigt i bilen? Ja. Och då är den där under fötterna? Ja. Okej. Okay. Jag ska ta bort skorna först. Måste de ta sig skorna? Ja. Oj. Om jag inte gör det, då gör jag det. Okej. Okay. Jag har på bälte här toar och lepbyvena. Jag har inte tagit bort lepet och jag ska ta ut honom. Ännu fler! Har du ännu mer? Det här har jag min mat när jag behöver i bilen. Okej, okay. Det är ju bra att ha. Så har jag min tepa och när jag tar solen vätten så har jag svart med solen med min tepa. Kanon. Och har jag halste. Så jag blir kraftig, om du är kraftig och har olja på sig, så har jag min handske till hjälp. Det är ju smart. Och har jag min vapen. Ja. Om inte han hör, måste jag skjuta. Oj. Inte han. Bara på fötterna. Bara på fötterna? Och då står han, vad ska jag göra? Det här är hans signal. Så han sänder någonting, så vet han att någon är i ett hat i hand. Okej. Okay. Då vet han det, klart. Ja. Ännu mer har jag. Jamen. Tar det aldrig slut? En till handske. Vad ska du använda den där till då? Det är ett extra handske. Det ser ut som en boxarhandske. Den här är för mig. Och den här handsken. Den hjälper mig. Om han är vatten typ. Då måste jag ha den här. Om han är i vatten? Om han har vatten på sig. Mm-hmm. Bara så att kläder i vatten. Då passar den där bra. Ja. Okej. Okay. Sen kan jag doppa ner den och ta med sur i vattnet. Ännu fler har jag. Pipan. Om inte sur stannar, då måste jag göra den här. Signalering. Om jag stannar, måste jag ta signalering. Tar du vapnet då? Om man inte stannar? Då tar jag signalering. Jaha. När han sen har stått där eller någon sån här. Då förstår han att någon förföljer han. Ja, det kan jag nog tro om han får ett skott i foten. Det här får man inte det som jag säger. Aha. Den här. Oj. Tepan är extra tepa. En extra kepa. Mm. Om det är riktigt varmt. Ja. Ännu mer har jag. Halslona. Kan jag fasta. Ja, men det är ju bra. Mm. Men ännu mer. Jag pratar med älgchefen om jag har fångat honom eller. Med älgchefen? Ja. Är han inblandad då? Ja. Ännu fler.
Liten. Inte så här till buren. Ja. När du har stoppat in den. Ja. Mm. Är slut nu? Ännu mer. Nej. Var det inget mer nu? Nu kanske det är slut. Ja, det är slut. Okej. Okay. Ja, men det var ju mycket grejer hörde du. Mm. När man jobbar som polis. Ja. Ja, men du är säkert en bra polis. Ja. Nu är det safe, vad ska jag nu? Ska jag ta på min handstad och slipper mamma eller inte? Vad är det som har hänt? Är det du? Pappa, vad är min vän? Hallå, hej, Mats. Det är en situation. Mamma har tagit någons fästa. Hon har satt åt mig. Ska jag slipa henne? Eller ta fram min vapen på henne kan jag hitta telefonen? Sen av filmen. Bra, gör det först. Bra.